Tack så mycket. Nu tog ju Kristina hälften av mitt föredrag så att jag kanske inte behöver säga så mycket. Jag vill börja med att säga att jag är jättehedrad över den här utmärkelsen och det är även min förening då. Nu är inte jag någon forskare så att jag kommer faktiskt inte visa 15 bilder på diagram om ni blir besvikna med forskare. Jag har alltid haft en passion och ett engagemang för djuren. Djur har alltid funnits i mitt liv. Kanske inte egna djur utan sån här då, båtsman från Saltkråkan. Djurintresset gjorde att jag ganska tidigt ville bli veterinär. Vägen dit var inte direkt spikrak. Alltså jag gick inte från skolan, gymnasiet och till universitetet. Utan jag ägnade faktiskt en del åt annat. Jag dansade både i Libanon och i Nigeria. En kort tid med Git Gay i Göteborg. Sen skaffade jag familj. Två underbara barn, vilket jag är mycket stolt över idag. Och därefter påbörjade jag då mina studier på veterinärlinjen på SLU. Nu var ju dansen inte helt bortkastad, för i våran årskurs så bildade vi en ballett. Och så gjorde vi stor succé på Flugans spexet, bland annat med ett kankangnummer. Och det spexet var så populärt så att det visade man faktiskt två gånger. Och jag vill tro att vi var en stor del till succén med det spexet. Ja, Kristina tog ju hela min bakgrund. Som veterinär så har jag ju då jobbat inom jättemånga områden. Och när det var som mest så hade jag alltså 5 jobb. Jag brukar säga att jag är en veterinär som kan lite och mycket. Men det finns ju då ett område där jag kan mycket om lite. Och det är som gränsveterinär. När jag började på Livsmedelsverket, här kommer mer, som samordnare för enheten internationell handel. Då hade man inom EU påbörjat ett arbete med revidering av importkontrolldirektivet. Nu ska jag inte trötta ut er med EU-lagstiftning. Men jag älskar lagstiftning. Och det här var ju en dröm för mig. Att få åka till Bryssel var 14:e dag. Och prata om lagar och hur ska vi skriva och vad ska vi tolka och hur ska vi göra. Jag har byggt upp under de här åren ett stort kontaktnät. Och jag har många positiva minnen ifrån den här tiden. Bland annat då i Bryssel när vi satt och jobbade med det här rådsdirektivet. Då hade man gått igenom en artikel. Och sen så tar man en tour de table, alltså man går runt bordet. Nu ska man veta, vi var bara 17 länder på den tiden. Men vi satt England, Sverige, Finland och sen hade jag mitt emot mig, kommer jag ihåg, Danmark och Belgien. Belgien kommer jag ihåg, för den mannen satt och sov igenom alla möten. Och vi hade kommit en bit på vägen. Då begär min kollega från Finland, Henrika Kontti, ordet. Och så får hon ordet och så säger hon bullshit. Och då var det väl Italien som hade pratat. Och det gör de ju ganska mycket, ungefär som jag. Det var alldeles dödstyst i salen. För jag tror inte de hade förväntat sig från en kvinna. Och hon var ganska liten och snygg. Så att sådana ord skulle komma ur munnen från henne. Men det är sån sak som biter sig fast och som man kommer ihåg. Jag måste ha papper, annars kommer inte jag ihåg. Jag brukar säga minnet, det är jättebra, men det är väldigt kort. Som Kristina sa, jag har haft förmånen, jag var då utsedd svensk expert inom området importkontroll. Och jag har jobbat då både för Jordbruksverket och Livsmedelsverket. Och då har jag haft förmånen att få vara både i Polen och Rumänien vid deras inträde. Polen 2004, Rumänien 2007. Man kan tro att det är glamoröst att få åka utomlands och jobba. Det är ju otroligt stimulerande att få jobba med sina kollegor. Men det är otroligt ensamt. Jag satt i Polen i en månad och hade ingen att prata med på kvällarna. Utan man var helt själv. Och på helgerna, ja, då var jag på torget och matade duvorna tillsammans med de andra pensionärerna. Den här breda
bakgrunden och det här stora kontaktnätet som jag har byggt upp under de här åren har faktiskt jag idag stor nytta av i mitt jobb som generalsekreterare på Svenska djurskyddsföreningen. Och kontakten med SLU, det är ju någonting jag aldrig under alla de här åren har släppt, utan snarare utökat. Och idag har jag en nära och tät kontakt med många kollegor här på universitetet. Och jag tycker att det är en förmån att jag varje dag får gå till mitt jobb och arbeta med det som ligger mig varmast om hjärtat, nämligen omtanken och engagemanget för djuren. Nu ska vi i alla fall bli lite kalenderbitare. Tanken på att bilda en djurskyddsförening framfördes redan 1837 av Fredrika Bremer i boken Grannen. Och under de här följande åren så var det flera utav den tidens framstående personer, bland annat Viktor Rydberg, som diskuterade det här. 1875 gick man från tanke till handling och den 30 november så beslutade man att bilda en rikstäckande djurskyddsorganisation, Svenska Allmänna Djurskyddsföreningen. Man tog fram ett program som innehöll inte mindre än 23 punkter. Och här är lite utdrag ur de här punkterna. Och det är alltså taget. All historik finns väldigt väl dokumenterat. Vi har alla årsberättelser från 1875 och fram till dagens datum inbundna på vårat kansli. Så det här är hämtat då ifrån dem. Man hade gjort tre rubriker. Att föreningen ska arbeta för att hindra. Och bland annat då, grym behandling av djur under transport på järnvägar, ångbåtar, på landsvägar och stadsgator. Under punkten föreningen strävar att införa så var det bättre slaktmetoder och bättre lagar för djurens misshandling. Och under den tredje rubriken, föreningen önskar därjämte att förmå, så är det hästarna mest där som står i fokus. Och bland annat då att hästägare att hindra att deras gamla trotjänare sedan de tjänat ut falla i dåliga händer. Och med tanke på vi hade Cecilia när det gäller foder så pratade man också om att djurägare i allmänhet att noga övervaka att deras djur erhåller sitt foder på bestämda tider och i tillräcklig mängd. Och det här var alltså 1875. Fortfarande aktuellt. Ska vi se, jag tror inte jag har någon. Genom åren har föreningen genomfört oräkneliga projekt och har varit initiativtagare till många djurskyddsfrämjande åtgärder. Redan från början så jobbade föreningen väldigt mycket hästar. Alltså det fanns ju över tusentals hästar i Stockholm enbart. Men även då så jobbade vi för småfåglarna och vi gick till kungs och gjorde en hemställan om ett lagligt skydd för småfåglar som på den tiden fångades med snaror, nät, limspön och andra fällor. Men missförhållandena för hästarna var någonting som man verkligen drev hårt. Även djurtransporterna, kupering av öron och svansar på hundar, det var också någonting som man redan då i våran förening uppmärksammade. Jag måste också prata om att redan 1876 så fick man genom politisk påverkan inrättandet av att poliserna i Stockholm skulle i sin tjänst vara vaksamma mot djurplågeri. Och 1876 tilltalades i polisdomstolen 471 personer för visad grymhet i behandling av djuren.
Och av dem blev 362 stycken boende i Stockholm dömda för djurplågeri. Nu var straffet böter och kanske de inte var så höga, men det var ändå en markering att man kan inte behandla djur hur man vill. Nu kan man inte prata om Svenska djurskyddsföreningen utan att nämna Gösta Bengtsson. Gösta Bengtsson var veterinär och professor här på Lantbruksuniversitetet i husdjurshygien. Han har betytt väldigt mycket för djurskydd och för våran förening. Han satte prägel på vårt arbete. Och man kan nästan säga att Gösta var lika med Svenska djurskyddsföreningen. En av de frågorna som han har drivit kraftfullt, det var ju bedövning av djur innan slakt. En annan person som man inte heller kan hoppa över, det är Astrid Lindgren. Hon har betytt väldigt mycket för djuren. Och jag skulle önska som veterinär att vi veterinärer fick samma gehör hos politikerna som Astrid har fått. Och skulle hon idag vara med och få uppleva hur politikerna hanterar djurskyddslagstiftningen, ja, då är jag faktiskt säker på att hon skulle använda mycket kraftfullare ord än att hon tycker att det är fisigt. Nu börjar vi flytta oss framåt i tiden. 1957. Det är ett viktigt år i vår förening, för att det var det året man beslutade sig för att slå samman de här tre stora djurskyddsorganisationerna som fanns. Alltså Svenska allmänna djurskyddsföreningen som bildades 1875, Svenska kvinnors djurskyddsförening 1880. Idag, jag vet inte om det är några veterinärer här som har fått bidrag till vidareutbildning genom Svenska kvinnors stiftelse, är de idag. Och Skol- och ungdomsförbundet. Den här nya organisationen fick namnet Svenska djurskyddsföreningen. Vi jobbar med alla djur. Svenska djurskyddsföreningen har under alla sina år, verksamma år, alltid haft veterinärer som bas i sin styrelse. Och där har de utgjort kompetensen och vetenskapen om djur. Så är faktiskt fallet även idag då. Idag tror jag många djurskyddsföreningar jobbar ungefär i det dagliga arbetet på samma sätt. Alltså man servar allmänheten, man finns där till då via telefon eller via mejl för den som behöver råd och hjälp i djurskyddsfrågor. Vi är remissinstanser, det är vi ju alla djurskyddsföreningar. Och vi gör framstötar, som Gösta skulle ha uttryckt sig, till berörda myndigheter, och vi bevakar lagstiftningen och diverse, så gör vi diverse hjälporganisationer. Bland annat så stödjer vi kastrationsprojekt på katt, veterinärvård för hemlösas djur. Ja, listan kan göras ganska lång. Men våran förening, hur vi arbetar idag, med respekt och trovärdighet arbetar vi för alla djurs rättigheter till ett djurvärdigt liv och ett ansvarsfullt djurägande baserat på vetenskap och fakta. Ja, vad innebär det här? Jo, det innebär att vi utgår från vetenskap och fakta när vi uttalar oss och när vi skickar in remissvar. Vi stödjer aktiviteter som ökar kunskapen om djur, djurskydd och djurhållning. Vi bidrar till att sprida kunskap om djur, djurhållning, och vi hjälper djurägarna att göra rätt. Vi vill samarbeta med andra aktörer och partners som utgår från vetenskap och fakta som grund och som delar vårt synsätt. Jag brukar säga att vi är inga trädkramare. Det betyder att vi har en ganska realistisk syn på djuren. Djur är djur. Vi hoppas på att vi är en seriös och trovärdig samarbetspartner när det gäller både lagstiftning och arbetet som förbättrar djurens villkor. Men det innebär också att vår förening utgår inte ifrån personligt tycke
tyckande och egna uppfattningar i uttalanden och remissvar. Vi kan inte stödja och medverka i aktiviteter som har ett fokus och synsätt som går emot våra policy och vad som gäller djur och djurskydd och djurhållning. Och vi samarbetar inte med aktörer och partner som utgår ifrån personligt tyckande. Och det ska man veta, när det gäller djurskydd så handlar det väldigt mycket om tyckande. Vi vill inte heller låna ut vårt varumärke till oseriösa och tveksamma sammanhang. Utan vi vill kunna kontrollera hur vårt namn används. Och att det är viktigt att sammanhanget stödjer Svenska djurskyddsföreningen. Tyvärr kan det här ibland uppfattas som att ja, de är inte speciellt snabba. Och det är vi inte. För när vi uttalar oss och när det har hänt någonting inom djurskyddssektorn så tar det lite tid. Men vi vill ha på fötterna när vi säger någonting. Det ska vara byggt på fakta och på vetenskap och kunskap. Det här tror jag särskiljer oss från andra föreningar. Alla föreningar har en ändamålsklausul brukar man säga, eller en ändamålsparagraf. Och i våran paragraf så står det att vi ska verka genom främjande av vetenskaplig forskning inom föreningens verksamhetsområde. Varför är då det här stödjandet av forskning och samarbetet med SLU så viktigt för oss? Ja, egentligen skulle man ju rätt och slätt kunna säga om det står i ändamålsparagrafen, det här ska vi jobba ut efter, och sen så är det. Men vi tycker att, och det här är ingen gradering nu, SLU är en trovärdig partner och våra värdeord, trovärdig, respekt, djurvänligt, det är någonting som vi försöker att bottna i hela tiden. SLU verkar för människan och djurs livskvalitet och välbefinnande. Det är också någonting som vi kan dela. Och genom att stödja forskningen så stödjer vi ju flera djur. Vi tycker att det är viktigt att arbeta förebyggande med djurskydd. Kan man ställa en snabbare diagnos, en bättre, säkrare diagnos? Kan man uppnå bättre behandlingsmetoder? Ja, men då kan vi hjälpa flera djur och minska deras lidande. Forskningen driver djurskydd framåt. Alltså vi behöver forskningen för våran skull också. Och vi bygger ju då, som jag har sagt flera gånger, våra uttalanden på forskning och kunskap. Att vi bidrar till forskning är inte någonting nytt. Vi har stöttat ett annat stort namn, Ekesbo, professor Ekesbo, i hans studier på 70-talet, 73, 74, 75, när han tittade på höns, på fjäderfä, på sambandet mellan hälsa, ladubyggnader. Vi har stöttat annan forskning. Och varför det har blivit så uppmärksammat idag, det tror jag beror på att situationen för forskarna har förändrats. Idag är det inte en självklarhet att man har pengar. Här är lite vad vi har gjort. Vi har initierat och bidragit till en professur. Nu hade jag 5 minuter kvar så jag kan inte gå in på varje punkt. Men det här är några av de forskningsprojekt som vi stödjer. Det är ganska diger ramsa. Sia lite om framtiden innan vi slutar. Ja, vi försöker att följa med vad som händer inom forskningen och framförallt här då på SLU. Jag har ständigt en dialog med mina partners med fundraising, Kristin Jakobsson och Karin Östensson. För det är svårt för oss som förening att ta emot forskningsansökningar. Alltså vi har inte den kompetensen. Sen kan det ju vara så att vi vill sprida graserna, vi vill tillgodose alla djurslag, vi vill, alltså man önskar man hade en skattkista att bara ösa ur. Men så är det ju inte. Jag är inte speciellt intresserad av ekonomi. Jag tycker siffror och det här är ganska tråkigt. Men jag har blivit tvungen att lära mig lite grann under de här åren. Och det är framförallt då vad våran portfölj är och vad som händer i omvärlden. Vi är ju beroende på av vilken utdelning vi får och vilka gåvor och donationer och arv
som kommer föreningen till godo. För de kan ju vi sen i våran tur stödja forskningen med. Idag händer det mycket i världen. Brexit, vi vet ännu inte vad som kommer att bli med det. Vi har inte sett effekten, men förmodligen. Det var ju lite skakigt direkt när det hände, men inte så väldigt mycket. Vi har nu det amerikanska presidentvalet som kan påverka ekonomin i världen ganska mycket. Så att vi vet egentligen inte hur mycket vi i framtiden kan stödja forskningen med. En sak vet vi, att forskningen är viktig för våran förening och det står inskrivet i vårat ändamålsparagraf. Och vi kommer att fortsätta att stödja forskningen på SLU. Tack.